Hej på er! Det är dags att ta tag i marknadsrätten. Och i denna lektion så kommer vi prata om marknadsföringsrätt, som alltså är en del utav det större rättsområdet marknadsrätt. Då kan man ju börja fundera först och främst på vad marknadsrätt är för någonting. Och marknadsrätt, det är juridiken kring hur vi får en fungerande marknad. Och marknad, det kan vi tänka oss. Ja, vi kan ju tänka oss en marknad där vi går ner på stan och det står några och utbjuder blommor och frukt och bröd till försäljning, en vanlig torgmarknad. Det är ju ett exempel på en liten marknad. Marknad är ju annars det vi tänker oss, hela mötet mellan producent, försäljning och de som köper det som utbjuds då. Det kan vara varor eller tjänster till exempel. Så marknadsrätten handlar om att få det samspelet att fungera. Där är då alltså marknadsföringsrätten en del, eftersom marknadsföring är en väldigt liksom, central del egentligen i en marknad där någon försöker sälja någonting till någon annan. Och då behövs det ju lagar och praxis och så vidare som styr upp det här. Och det är det som då blir marknadsföringsrätten. Och det är det vi kommer titta lite grann på här. Vi ska veta att det är ett stort rättsområde och vi tittar lite grann på det. Och sen kan jag ge lite tips på vidare läsning kanske också. Och vi gör det genom att vi tittar mest på marknadsföringslag. Men jag ska faktiskt inledningsvis visa att det finns många olika lagar inom det här. Och då ska man kanske behöva repetera ett begrepp. Kommer ni ihåg begreppet lex specialis? Formuleringen, principen lex specialis. Innebär i alla fall att om det finns en specialiserad lag på någonting så ska man först vända sig till den lagen innan man tittar på en mer generell lag. Och marknadsföringslagen, det är en sådan generell lag, alltså någon slags paraplylag till massa annan lagstiftning. Den innehåller inte så väldigt mycket detaljer kan man tycka kring exakt hur det ska se ut i reklam i TV och radio till exempel. Utan den innehåller mer generella beskrivningar. Vill man då få ännu mer detaljer kring någonting, ja, då går man till speciallagarna. Och där börjar man ju ofta titta då om det är så att man vill veta exakt hur gäller det, vad gäller för radio, TV, reklam. Och då kan man titta i en lag som heter radio och TV-lagen. Vi kommer faktiskt titta lite grann på den sen, kommer då exakt vad den heter bara för det. Men vi ska exemplifiera lite med den sen tror jag. Men tanken är alltså att det vi tittar på här, det är mest det generella, för att förstå det. Och sen så under det så ska man då veta att man kan få väldigt mycket mer specifik information genom de specialiserade lagen. Till exempel, och nu tar jag bara tre exempel här tror jag. Eller så. Lag om paketresor, ja, handlar då bland annat om marknadsföring kring så kallade paketresor. Tobakslag innehåller ju mycket information, men också information kring marknadsföring av tobak. Lag om försäkringsförmedling, hur får man marknadsföra, innehåller då bland annat information om hur man får marknadsföra försäkring på olika sätt. Lite kul exempel, jag hittade en lag som heter, den står nog med till och med uppräknad i början utav marknadsföringslagen, som heter lag om försäljning av kristallglas eller någonting sånt. Så specialiserat kan det alltså vara, ända ner på vilken typ av glas som säljs. Ja, det var exempel på sådana här eller specifika speciallagar. Sen har vi då den generella lagen och den heter då marknadsföringslag och det är mest den vi kommer hänga upp oss vid här. Vi kommer titta lite faktiskt också på EU-rätt i den här lektionen. Marknadsföringslag från 2008. Vi kommer kalla den MFL. Vi förkortar den alltså MFL, marknadsföringslag. Som vanligt så hittar man ofta syfte och det här med tillämplighet i början av lagen. Och det gör vi alltså även då i marknadsföringslag. Första paragrafen så hittar vi någon form av syftesförklaring. Och då är det att ta tillvara konsumenternas och näringslivets intressen i samband med marknadsföring.
Det är alltså inte så ensidigt att vi tänker oss att vi ska skydda konsument ifrån de onda näringsidkarna, höll jag på att säga, men ifrån de typiskt sett starkare näringsidkarna. Utan det är också faktiskt för att skydda näringsidkare från varandra. Så att det inte blir så att man på något sätt påverkar konkurrensen, den schyssta konkurrensen mellan näringsidkare genom reklam framställa en konkurrent på ett visst sätt, till exempel. Ja, att helt enkelt motverka marknadsföring som är så kallad otillbörlig. Och det är ett begrepp jag kommer att återkomma jättemånga gånger till i den här lektionen. Men otillbörlig mot konsumenter och konkurrerande näringsidkare. Tillämplighet då kan vi säga någonting om också. Och den här lagen riktar sig till när en näringsidkare använder sig av marknadsföring för att utbjuda produkter eller efterfråga produkter. Och det här framgår andra paragrafen, första stycket, första punkten som vi ser här. Det kan ju behöva definieras lite grann. Alltså för det första, vad menas eller vad avses med marknadsföring? Och det har vi en definition i tredje paragrafen. Där definieras det som reklam eller annan åtgärd som syftar till att påverka en konsument eller näringsidkare att köpa eller erbjuda produkter. Alltså syftet med det man gör ska vara att försöka påverka någon att agera på ett visst sätt, antingen köpa eller sälja. Då är det reklam och alltså marknadsföring. Och vi behöver också definiera vad som avses med produkt eftersom det står här när näringsidkare marknadsför egna produkter. Och då definieras det också i tredje paragrafen som varor, tjänster, fast egendom, arbetstillfällen och andra nyttigheter. Så det vi kan kanske då framför allt hänga upp oss vid som det är alltså varor, typiska varor, om jag köper mjölk eller om jag marknadsför mjölk, ett visst mjölkmärke eller så, då är det en vara. Om jag marknadsför, ursäkta mig. Hej, förlåt, bannor på mig, när jag inte stängt av ljudet på telefonen när jag har lektion. Jag får be om ursäkt för det. Jag var väl på att jag pratade om varor och tjänster där, va? Att varor och typiska varor som min fru som ringde nu skulle åka och handla, som sagt var. Då kommer hon ju handla lite mat och då den maten är ju sådana varor, så om de butikerna marknadsför till exempel mjölk eller vad jag nu höll på att prata om innan, så är det en form av sån vara. Men det är alltså också tjänster. Till exempel, hej, vi kan komma hem till dig och kakla ditt badrum. Det är en tjänst. Ja, ganska logiskt, kanske så. Det var syfte och tillämplighet och lite olika speciallagar. Jag ska nog ta en sak till. Ja, rubriken är internationell marknadsföringsrätt. Och vi ska se att det påverkar vår marknadsföringslag en del, eller i alla fall tillämpligheten av vår marknadsföringslag. Det är två principer jag ska prata om här. Och det ena heter effektlandsprincipen. Och det innebär att lagen i det land där marknadsföringen avses ha effekt på marknaden ska vara tillämplig. Det vill ju då också säga att marknadsföringslagen, den är tillämplig på marknadsföring som riktar sig till en svensk marknad. Så den marknadsföring som vi typiskt sett kan tänkas möta här i Sverige, den omfattas då utav marknadsföringslagen. På den reklamen är den marknadsföringen är marknadsföringslagen tillämplig enligt effektlandsprincipen. Alltså där den avses ha effekt. Effektlandsprincipen. Så svensk lag är tillämplig på sådan reklam som avses ha effekt i Sverige. Sen finns det en annan princip som heter etableringslandsprincipen. Det handlar om att annat lands lag kan faktiskt vara tillämplig även i det landet där en marknadsföring avses ha effekt. Alltså där den har etablerats, den här marknadsföringen, där den kommer ifrån i så fall. Det landets lagar skulle kunna tänkas vara aktuellt
även till exempel i Sverige, där marknadsföringen avses ha effekt i Sverige. Och det här är praktiskt tillämpningsbart och jag tror att vi kommer titta på det sen också faktiskt. För jag har för mig att jag har tänkt att jag ska prata lite om marknadsföring mot, som riktas till barn. Och där har vi i Sverige lite, ibland lite strängare kanske marknadsföring. Men man i andra länder har lite, ja, det är lite mer okej att rikta sig till barn. Jag vet inte, jag kan inte det här exakt så, hur det ser ut i andra länder. Men jag vet att vid marknadsföring, så kallad tv-sänd reklam, alltså satellit-tv-sänd tv-reklam, och marknadsföring på internet, om den har sitt ursprung i ett annat land, EU-land, inklusive, som det står här, Schweiz, Norge och Island, så har det landets lagar tillämplighet i Sverige istället. Till exempel hur då när det gäller reklam riktat till barn så har vi ganska stränga bestämmelser i svensk rätt, men kanske inte lika stränga bestämmelser i Storbritannien, där en del av vår satellitsända TV kommer ifrån. Och då möjliggör det att man har ett visst annat sätt att se på reklam riktat sig till barn där. Och då är det i enlighet med etableringslandsprincipen. Men det här gäller alltså vid TV-sänd satellit-TV-reklam och vid marknadsföring på internet. I övrigt så gäller effektlandsprincipen, det vill säga det lands lagar där marknadsföringen avses ha effekt ska gälla. Alltså marknadsföringslagen gäller som huvudregel på marknadsföring som avses ha effekt i Sverige. Men enligt etableringslandsprincipen så finns det undantag från det. Till exempel, det är då vid satellitsänd tv-reklam och marknadsföring på internet, där det då är avsändarlandets reklam, marknadsföringslagar som gäller istället. Hoppas att det här var hyfsat klar inledning på något sätt på vad marknadsföringsrätt är och en liten introduktion till marknadsföringslagen. Vi kommer snart titta på fler detaljer i marknadsföringslagen också.